Ja, hej och välkommen till Backbanders YouTube-kanal. Som ni ser så har jag dragit igång Excel här och det tror jag många känner igen som sitter framför datorn. Men jag tänkte vi skulle lära oss lite mer med det här med makron och vad man kan ha dem till och hur bra det är. Så jag tänkte om vi skulle börja med att göra ett slags register. Det kan ju vara ett medlemsregister över någon förening eller om man vill föra in något form av varulager som man har. Eller ja, bara ni ser hur det fungerar så är det bara fantasin som sätter stopp vad man kan använda det till. Så jag tänkte vi börjar och bygger ett enkelt register och så bygger vi på allt eftersom. För det är ju inte gjort på en handvändning direkt utan vi får ta bit för bit. Och sen tänkte jag att nu klistrar jag in såna här grejer så slipper jag sitta och skriva det här. Men jag tänker att om ni fyller i lika som jag gör här så ja, för då stämmer det ju sen med fortsättningen eller så. Men jag börjar med att skriva in här och sen formaterar man ju lite det som man vill ha det liksom, bara om jag vill ha rubriken så här. Men jag har ju kundnummer, namn, adress, postnummer, postadress, telefon och en årsavgift. Och det där kan man ju döpa sen till vad man vill. Men vi kan väl börja så här. Om ni skriver lika här så då kommer allt att funka på en gång. Sen kan vi, när vi lär oss mer hur det fungerar, då kan man ju modifiera och greja. Men nu har vi i alla fall fått ett början till register här. Men för att kunna göra och använda makron så behöver vi en flik här uppe som heter utvecklare. Och den är inte med som standard i Excel. Och finns den inte där då måste vi gå till arkiv här och så ner på alternativ. Och så står det anpassa menyfliksområdet här. Och här har jag en utvecklare som är ibockad. Och den ska ni bocka i. Och nu vågar jag inte säga, från första början är det möjligt att utvecklaren ligger i den här, på den här sidan. Men det är bara ni letar på den här och sen markerar man den där och så lägger man till. Då hoppar han över på den här sidan. Och sen kryssar man i den där. Och när den där är ibockad, då har man fått en flik här uppe som heter utvecklare. Ja, och så har vi fått början till ett register där och jag har skrivit in en kund för att det här ska börja fungera. Men om vi går då till utvecklare och så tittar vi på Visual Basic här. Och sen klickar vi på infoga ett userform. Och sen kan vi dra ut det där lite så här. Och då kan vi högerklicka och trycka på egenskaper. Och det här heter Userform 1. Som det står här uppe. Vi kan ju, alltså Userform 1, det heter det. I datorns språk, om vi säger så. Vi kan döpa om det där, men det kan få heta så. Men sen står det caption här nere. Och den kan vi ändra till register. Då blir det att stå register här uppe, slipper man se Userform 1. Men det heter fortfarande Userform 1 i datorn. I datorns språk. Sen har vi då en verktygslåda här. Det finns en flik med verktyg här. Här. Och då tar vi och lägger till en. Vi har ju olika grejer här. Och vi ska lägga till en kombinationsruta först. Vi lägger till en sån här. Och sen trycker vi på egenskaper. Och då heter den Combobox 1. Och sen ändrar jag här där det står i mitt fall Tahoma på font. Jag ändrar den där till 12 i storlek. Och sen tar jag den där och kopierar
och klistrar in en till här under. Och dra upp den där under. Och den drar vi ut lite längre. Så där. Så. Sen behöver vi en textruta. Det har vi här. Då drar vi in en textruta som, ja, typ så här. Och så klickar jag på egenskaper på den. Då heter den textbox 1. Och den döper jag om till txt1. Och så ändrar vi fontsen här till 12 också, så det blir lika. Då har vi fått alltså combobox 1 är det där och combobox 2 är det där. Och det där är txt1. Och den kopierar vi nu. Kopiera och så klistrar vi in en till under här då. Och så klistrar vi in en till. Här. Och en till. Och en till. Och då får ju de samma format. Då är det 12 i fonts allihopa för bara för att kopiera. Och det där var ju txt1. Och då heter den här txt2. Och den där heter txt3. Och här har vi txt4. Och txt5. Så. Sen behöver vi en kommandoknapp som vi tar och lägger till här uppe. Så. Och sen måste vi in på egenskaper där också och då heter den kommandobutton C1. Och då döper jag om den till CMD1. Och så ändrar vi de här fontsen igen till 12. Och på caption som ni ser, det är det som står på knappen. Det skriver vi ny kund. Och sen tar vi och kopierar den där. Och klistrar in. Och den lägger vi här nere. Och då är det rätt font och så. Men vi ändrar den här caption till spara. Och så kopierar vi den också. Och så klistrar vi in en till bredvid här. Och den ändrar vi caption på så den heter stäng. Och nu heter den det alltså CMD1. Och den där döper vi om då till CMD2. Och den där döper vi om till CMD3. Och sen ska vi ha en kopiera och klistra in. Och den sätter vi här uppe ska vi ha en. Och då ändrar vi den till sök. Och den heter då CMD 1, 2, 3, 4 blir det på den då. Och vi behöver också ha en knapp till här nere. Och den heter då CMD5. Och den får heta rensa. Så. Nu. Om ni får väl stanna datorn och stanna filmen och göra
lika som det här för att det ska fungera nu då. För då heter den här alltså CMD1 och här är CMD2 och CMD3 och CMD4 och CMD5 som ni ser här uppe. Och det där var ju combobox 1, combobox 2, TXT1, TXT2, TXT3, TXT4, TXT5. Så om ni har det så blir det lite lättare. För jag tänkte som så att jag skriver inte makrona liksom var för sig nu. Utan jag klistrar in dem här, för annars blir det en otroligt lång film. Så jag klistrar bara in de här som jag har gjort i förväg. Och sen går vi igenom hur de fungerar och vad de gör för någonting. Ja, och vi ska ju nu skriva in, vi tar de här. Vi ska ju märka de här, vad de betyder för någonting. Och då går vi här till någonting som heter etiketter. Och så lägger vi in en etikett där. Och så ska vi formatera den. Det är även till 12 då. Så. Och här skriver jag namn. Så där, nu har jag etiketterat de här och det är ju bara ni tar etiketten och skriver. Och de behöver ni inte bry er om vad de heter för någonting. Det ser de heter i label 1 och label 2 och så vidare, men det spelar ingen roll, det kan de få göra. Men vi ändrar här namn och adress. Nu har jag skrivit adress 2 gånger här. Det här. Så här var det väl inte. Det här var ju kundnummer. Och sen var det ju namn. Namn. Så där, nu har jag grejat det. Det var ju kundnummer först. Namn, adress, postnummer, postadress, telefon och årsavgift. Så vi får lika som vi har i registret här. Kundnummer, namn, adress, postnummer, postadress och telefon. Årsavgift på slutet. Ja. Sen. Och nu är det som sagt viktigt att ni har det här lika benämnt som jag har. Så att knapparna heter lika då, och de här kombobox och så vidare. För om vi börjar och klickar här på registret. Om man dubbelklickar där så kommer det fram någonting här som står Userform click. Och då går vi upp i listan här och sen ändrar vi det till Activate här. Då kommer en Userform Activate. Och den här, så länge det inte står något text mellan Private Sub och End Sub, då har han ingen funktion. Så då kan vi ta bort den där. Och så klistrar jag in det här. Och det är det här jag menar, att ska jag skriva det här för hand så då kommer det att bli en lång, lång film. Men så där skriver ni på. Ni stannar och skriver in det där likadant som jag har gjort där. Så fortsätter vi med nästa. Om vi sen går tillbaka till det här userformet igen. Och så dubbelklickar vi på ny kund. Då kommer CMD1 fram. Då skriver vi så här på CMD1. Så då stannar vi här och skriver in det där likadant. Ja, om vi då går tillbaka till userformeraren och så klickar vi på spara. Då kommer vi hit till det står Private Sub CMD2. Så nu är det viktigt att ni skriver in det här och nu får ni lite mer skrivning här. Men det är bara att stanna så fortsätter vi.
Sen tar vi stäng här nere. Du bör klicka på den. Oj. Då kommer CMD3 här. Då kommer CMD3 fram här. Och där är det bara de här små raderna som ska skrivas in. Sen klickar vi på sök. Dubbelklicka där. Då kommer CMD4 som knappen heter. Och då klistrar vi in det här på CMD4. Här. Här har ni att skriva in. Sen dubbelklickar vi på rensa. Och det är alltså CMD5. Klistrar vi in det här. Så. Och sen, då har vi gjort alla knapparna. Sen dubbelklickar vi här på den här. Då kommer det fram en som heter Combo Box 2 Change. Och där klistrar vi bara in den här raden. Sen går vi tillbaka till den här startsidan här. Och där klickar vi på den här utvecklare och sen designläge här. Och så på infoga en ActiveX-kontroll. Där har vi en kommandoknapp till. För här ska vi också ha en knapp. Och den höger klickar vi på egenskaper. Och den där han kan få heta så det spelar väl ingen roll här i det här fallet. I det här ljuseformet eller i formuläret, det vill vi ha lite koll på då. Så där är det väl inget konstigt mer än att vi ändrar caption till öppnar register, skriver jag här. Och där kan jag ta kanske på, nej, vad är det någonstans? Här, med fet till så det syns lite bättre. Så, och sen dubbelklickar vi på den och så klistrar vi in det där. Det är det sista. Ja, då måste, om ni inte har redan gjort det så måste vi gå in på arkiv här. Arkiv och spara som. Och där sparar jag på skrivbordet bara. Och här uppe måste vi då klicka i att det är en makroaktiverad Excel-arbetsbok. XLSM heter den på slutet. Så. Och där skriver jag register bara. Nu. Registerfilm kan vi ta. Det är naturligtvis så kallar ni det vad ni vill. Då kan vi titta här. Nu ser jag att vi har... Jag har ju skrivit in en kund från början där. Och det är förutsättningen för det. Vi får skriva in en manuellt för att det här ska liksom komma igång. Och då tycker jag att... Sen om ni börjar med kundnummer 1, det spelar ingen roll, men... Jag tog liksom 100 då till början med. Så kommer nästa att heta 101 och så vidare. Men om vi då öppnar registret. Om vi slår av det där designläget nu. Och nu klickar vi här. Då kommer det här formuläret upp. Och så skriver vi in en ny kund. Då klickar vi alltså på ny kund här. Då skapas det automatiskt ett nytt nummer här. Och den heter ju inte lika som någon annan. 101. Och det är Jan... Nilsson och han bor på Horngatan 3 778 54 i Umeå. Och han har telefon 070 555 6161.
Och han betalar 500 han också. Och vi skriver bara 500. Och så trycker vi på spara. Och det kommer fram, det fylls i då i och med att du trycker på OK här, sparades. Och sen ser jag här att vi kan stänga det där. Och sen markerar vi den här och formatera om cellerna till valuta. Och ja, utan decimaler. Och sen kan jag ha med kronor då. Så, då blir alla att heta så. Ja, sen tar vi en ny kund till. 102 blir han att heta. Och det är Maria Jonsson. Jonsson. Och hon bor på Hagvägen 8. 588 25 i Örebro. Och hon har telefon 070 441 23 23. Och hon betalar bara 250 kronor. Här fylls bara det där i, sen sparar det i registret, där fullföljer det hela. Men då får vi liksom en notering om att han har reagerat. Då fungerar det, och här kan ni fylla på då flera tiotusentals rader. Och sen ringer ju då Maria och säger att hon har bytt telefon. Då går vi till den här. Ja, för det första måste vi stänga här en gång och sen öppnar vi registret igen. Då är Maria med. För då där laddar han in alla som finns då för närvarande. Så det kommer att bli en lång lista här. Då tar vi Maria Jonsson och sök. Och det är ju, ja, hon hade ju ändrat telefonnummer. Hon har ju 076 nu. 11 22 33 så, och sen sparar vi det så där, och sen kan vi stänga då igen. Hon fick ju nytt telefonnummer där, så funkar det där då. Det är väl liksom första steget. Och ja, om vi ska titta lite på, för den som är intresserad, hur det funkar nu. Fungerar, har ni skrivit rätt på rätt knapp och så vidare, Då ska det fungera så här. Och det räcker att man missar en, liksom en punkt eller en parentes eller någonting. Så då kommer man att haka upp sig. Så ni får skriva väldigt noga. Ja, om vi tittar på de här makrona, hur de fungerar, så kan vi inte gå igenom alla, förstår jag. För det blir lång film ändå det här. Men om vi börjar med att klicka på utvecklare. Och, nej, oj, dit ska vi inte. Utvecklare och designläge. Och så dubbelklickar vi på den här. Och vad står det då här? Och vad betyder det här? Ja, userform 1, combo box 1, är lika med två situationstecken. Och det betyder det är samma som ingenting. Han rensar alltså combo box 1. Och sen rensar han combo box 2. Och han rensar txt 1, txt 2, 3. Här ser jag att det står 2, 4, 2 gånger. Det ska ju stå 5. För vi har ju 2 komboboxar och 5 textrutor i formuläret. Så han raderar allt det som står i dem när det börjar liksom. Och sen har vi de här userform, det är CMD2 och CMD4 som är enablade. De är, eller är lika med false då, alltså du kan inte använda dem där. Och sen avslutar det med att han visar userformet. Och om vi då tittar på den här CMD2 och CMD4 är enabled är lika med false. Vad betyder det? Jo, om vi tittar här, om vi öppnar det här nu i vanligt läge, så är CMD2 och CMD4 dimmar det här.
spara för att man kan ju inte trycka på sök och inte på spara heller, för det finns ju ingen data att spara här. Och det finns ingenting att söka på. Men om vi däremot så fort vi klickar på en ny kund, då öppnas den där. För då i princip så kan man bara skapa ett nytt nummer och spara den, så kommer det att läggas in i registret här. Men det finns inget fortfarande att söka på där. Men om vi rensar det här, då har vi samma knappar där som släcker, dimmar de här två igen. Och sen om vi ska klicka upp ett namn här, Jan Nilsson. Då är det ju fortfarande ingenting att spara där, för det finns ju bara det. Utan Jan Nilsson, och om vi trycker då på sök, då kommer ju hans uppgifter. Och där kan vi då ändra, och sen då kan man ju spara. Man behöver ju liksom inte... Och då när det här är ifyllt, då är ju den här dimmad istället. För här kan vi liksom inte trycka ny kund nu, det finns ju redan en här. Det är ju upptaget liksom. Så de där får man trixa lite med och få när ska de dimmas och när ska de öppnas och så vidare. Så det är ju, och i det där fallet var det de här två som vi hade där då. Det är alltså CMD2 och 4 är enablade. Så klickar man sen på ett annat ställe så kan det stå, då ändrar man bara till true där. Då fungerar de igen. Jag tror vi får räcka med det där för den här gången. Så får vi ta något då och då, annars tror jag det kanske blir mycket. Och lång film om inte annat. Ja. Man lär sig det där med tiden mer och mer. Men det är nog helt omöjligt att komma ihåg alla kommandon i alla koder och sånt här i huvudet. Utan det blir de här vanliga man lär sig. Så. Men här kan ni experimentera nu och fylla i lite och greja. Så ska vi hitta på. Ni får gärna skriva vad ni saknar för någonting. Eller vad ska vi göra härnäst och så vidare. Så fortsätter vi i nästa avsnitt. För det här blir väl en långfilm ändå. Men ha det bra så länge, och tycker ni om mer sånt här så klicka där nere på prenumerera, så kommer det notis om nya filmer om allt mellan himmel och jord. Ha det bra, tack och hej!